Han är ju. Ja, nu är det jag igen liksom. Nu är det lunch och middag och sånt. Och då tänkte jag så här. Det var någon som frågade så liksom att hur kan det vara att du får liksom reda på allting innan det har hänt i princip? Ja, då är det så här förstår ni. Det är jävligt enkelt. Jag kan varmt rekommendera det. Titta där. Sen är det Omni. Omni. Det är en nyhetskanal, en app som man kan gå och ladda ner. Liksom. Man behöver inte gå, man kan sitta ner och ladda den också. Jo då. Ja, i alla fall. Och så kommer han då så här. Margot Wallström blev ju stoppad igår för att hon skulle göra sitt uttalande till Arabemiraten då, där i Saudi. Och då stoppar de henne. Och då så är Stefan Löfven här, han har fått kritik för att han inte uttalar sig angående gårdagen. Men nu tar han då bladet om munnen. Jag tycker självfallet att det är tråkigt, säger han till SVT på Godmorgon Sverige. Men vi kan inte göra mycket annat när vi tycker att vi ser fel. Brott mot mänskliga rättigheter. Och det är ju rätt ju. Då ska vi uttrycka för det. De skriver som en kråka. Det har vi gjort och det står vi för, fortsätter han. Han pressas även om vad det kan innebära för samarbetsavtal med Saudiarabien och utlovar förändring. Det är en fråga som vi hanterar så skyndsamt som vi kan. Men det har visat sig också, inte minst den senaste veckan, att det finns olika perspektiv på frågan. Ja, så då kan man undra sig. Är det så att Stefan Löfven hör på Tobbe Mortensen och lyssnar på vad han säger? Olika perspektiv. Är du dum i huvudet, gubbe? Det finns för fan bara ett. Du ska inte sälja ett jävla, inte en kula till Saudi, din idiot. Därför, det går bara till ett syfte. De skickar dem rätt vidare till Syrien och till Irak och så får ISIS dem och så kan de kriga vidare. Hur tror du det känns? Och hur tror du det känns för dem som bor här och som tar emot detta för att höra detta varje dag? Fan, tänk nu för jävlen. Om du nu kommer sitta kvar i 4 år så är det ta mig fan sista gången. I helvete, gubbe, du får fortsätta svitsa dina jävla krogarmar istället eller något sånt. För det är... Du är inte riktigt hemma på den platsen, Per. Du är... Ja, nu kom det en gång till här. Ja, just det. Så var det någon som frågade så. Tycker du verkligen att vi ska ge tak till tiggarna? Ja, vad fan tror du? Det är människor, homo sapiens. Känner du till dem? Det är klart som fan att tiggarna ska ha tak över huvudet. Det är europeer, även om det är cigoiner eller det är romer. Kalla vad fan du vill. Det är klart som fan de ska ha tak över huvudet. Det är människors lika värda. Har du hört talas om det? Eller det ja. Om de nu släpps in i landet så måste vi fanta mig se till att göra någonting åt det. Inte vi utan våra politiker och sen så de som sköter det underifrån. Så, det kommer liksom uppifrån. Hela världen funkar som ett pyramidspel. Vi har någon som sitter här uppe och fördelar, dirigerar. Sen går det ner till de som sköter det på underplanet. Sen så kommer det ner till de som ska hjälpas. Så måste det vara. För det måste vara någon som sitter här uppe. Ja, typ jag då. Liksom. Jag sitter här uppe så här. Ja, ge dem tak. De ska bo där borta. Så går det någon som går och sköter det och ser till sådana sängar och så vidare. Väldigt enkelt. Halalslakt. Var fan har ni så hört att jag har sagt att det är okej med halalslakt? Alltså, har ni skit i öronen eller är det rent igenväxt med hår och sånt? Själv tar jag en sån här topp så rycker ett och annat hår medan jag ska höra liksom. Jag hör dåligt ändå. Min fru får slå mig bakskallen emellanåt. Hallå, hör du mig eller? Nej, så säger hon inte. Hon säger, du, hör du mig? Vad säger jag? Du är dum i huvudet. Ja, så är det liksom. Så har jag det. Men så är det. Och så när min svärmor kommer, då hör jag definitivt inte. Då har jag selektiv hörsel. Eller när hon ringer, så sitter jag så i telefon. Så, hallå, hallå. Yes, hello. Tobbe, can you hear me, Tobbe? Hallå, hallå. Ja, ring igen för jag hör ingenting. Hej då. Ja, sen lägger hon på. Jo då, det funkar bra liksom. Nu kommer det inte funka för hon är inte domkärring. Hon lyssnar och ser oss ändå så att hon är med. Ja, jag gör så faktiskt min fru oss emellan. Jag tror inte orkar snacka men säger ingenting till henne. Jo då. Ja, det var väl det liksom. Omni, det var det jag ville sagt. Jag har fan sagt att jag tycker det är bra. Jag tycker det är ett jävla sätt att skära. Men jag sa också att jag tycker inte att jag tycker inte att vårt slakterisätt är det humanaste heller.
det är stressande för djuren överhuvudtaget. Men ja visst, jag gillar inte heller halal slakt. Jag tycker det är griseri. Så är det. Så kan vi lägga ner den diskussionen, för det är så jag ser det. Och har du en annan åsikt så fine, du får gärna berätta den då och tycka det. Men gå inte in och säg att jag har sagt någonting. Jag blir så jävla irriterad då. Man kan inte påstå en massa skit som inte är sant. Så är det. Vi kör vidare. Sen tänkte jag så här. Till alla dem, just här, det är viktigt det här också. Det här. Ja, Tobbe, du är bra och sånt, så här bra grejer, men sluta med musik och sånt, va, och dansa inte. Till dig kan jag bara säga, du är en jävla betongsko och du är för jävla tråkig. Du har så jävla lite sans och humor, så så här är det hela tiden, bara pling, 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 men det är roligt. Jag förstår inte varför du pratar i termer och låter det, för jag tycker han borde ha det. Nej, jag förstår inte vad han skrev. Skit i det. Hur som helst. Dagen måste vara full av humor och glädje. Och man måste känna energi liksom när man håller på. Och för er då som tycker att musiksmaken jag har är lite jobbig. Så kan vi ju säga att vi kan ta fram det andra som jag tycker är oerhört bra. Detta är Kenny. Sigge Fejs. Nu snackar vi, va? Är vi med? Ett jävla pingande. Ja. Sköt om er. Ha det bra. Vi hörs. Hej.